Jag heter Rune Haraldsson och är 91 år. Oj. Du har varit med på några O-ringen? Jag har praktiskt taget allihopa. Utom de gånger som Östergötland själv har arrangerat. Då har man inte varit med och sprungit. Men annars har jag sprungit allihopa. Vad är det som är så fascinerande med orientering då? Ja, varje tävling är en utmaning. Det är ett äventyr. Man vet inte vad som väntar. Och sen får man motion samtidigt som det är lite grann problemlösning. Att hitta en kontroll, det fordrar en viss skärpa i skallen. Andra de löser korsord och för att hålla hjärnan igång. Jag springer orientering och läser kartan och hittar kontroller på så sätt. 22, snart 23, 24 minuter över 8. Drar ihop sig alltså mot första start, denna andra etapp, Nässjö-etappen av O-ringen 2009 här i Småland. Hej. Ska ni springa idag? Jo, det ska jag. I H85-klassen. 85-klassen? Ja, jag kommer från Danmark. Ja. Alltså, och ända till Sverige, och ända till Sverige? Ja, med tåg. Har du varit med tidigare på O-ringen? Ja, det är 16 gånger jag springer på O-ringen. Vad betyder orientering för dig? Jo, det är ganska fint. Jag har sprungit. Nej, först har jag cyklat i 35 år. Tävlingscykling. Och så har jag sprungit orientering siden 89. 89 har jeg så sprunget orientering. Ja, det är fint nok. Vad kollar du på nu då? Jag ska lige se resultaterne fra igår. Är det resultaten från igår? Ja, men jag blir nummer 12. Ja, du blev 12 va? Ja. Ja. Jag var ude i 2 timer og 18 minutter. 2 timer og 18 minutter, det var lang tid, men det var jobbigt. Det var hygget jobbigt igår. På vilket sätt var det jobbigt igår då? Ja, det var regn og opblødte stier og sådan nogle ting. Og det var meget bløde stier. Ja, du får lycka till idag. Ja, tak. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Det är väntans tider inför starten. Ja, det är det. Och är det så här man laddar upp? Ja, jag gör det när man är så här gammal. Man får inte fråga en dam om hur gammal hon är. Men jag springer det åt det. Ja, det är fantastiskt. Eller jag går förresten. Ja. Vad är det som är så speciellt med orienteringen då, som lockar ut? Man har ju hållit på med det alla tider. Då tycker man att man måste fortsätta. Det är skönt att komma ut. Vad är taktiken minuterna innan? Ja, det är väl liksom till ladda och se över att grejerna sitter där de ska och skorna är knutna och ordentligt. Och det är väl vad som gäller. Du startar nu. Det var det jag intervjuade förut. Var det dig? Ja, du startar. Jo, jeg kom for sent til start, så nu skal jeg lige... Ja. Jeg er kommet for sent til start. Hvad er klokken nu? Den er 5 minutter i halv. Ja. Jeg er kommet 10 minutter for sent til start. Ja, okej. Ja, du får lycka till då. Ja, men jeg skal nok finde ud af det. Prøv lige at se her. Jeg satser på der ligger 5 stener der. Ja. Så satser jeg på de 5 stener, og så ændrer jeg retning derfra.
op der fra knækket, op der til toren. Havde tænkt mig. Tiden för Lina idag blir 67 minuter och sekunden blir 11. 67 och 11, 1:18 före Annika Wilson och 57 meter trea. Don't take my photograph, no. Hard your bit? Sorry? Was it a hard race? Yes, it was very hard. Far harder than yesterday. Far rougher ground. More stones. Which class is you running? I'm D55. Was it good today? Yes. Very good orientation. Very difficult, very good. Now I can stand. Thank you. Det var lite förvirrande. Ja, det är lite förvirrande, jag vet. Hej. Hej, hur var det i skogen? Ja, det var fint. Jag har gått rätt med lång tid. Konditionen är inte det bästa. Annars är det fint. Jag trivs med detta. Du har hållit på inte det länge? Ja, och sedan jag var 11. Ung 5 dagar sedan jag var 11. Du är nerifrån någonstans också? Ja, Älmhult. Så det. Vi ska sammanfatta dagens etapp med 3 ord. Vad ska du säga då? Ja, lurigt. Och njutsamt. Och bra bana. Du får gärna bläddra in, det gör ingenting. Ja, jag gör det lite. Det är bara kul att se. Ja, det är Just ja, här är jättemysigt. Ja. Det är gott om plats. Man behöver kanske inte mer. Nej, man behöver verkligen inte. Nej, bara det finns en liggplats. Sen ser det uppplockat ut, men det är så är livet med tält. Verkligen. Här har ni lite förtält. Ja, det går. Så regnar det så kan man sitta här och äta, vet du, där inne. Så får man sitta här utanför. Ja, det är fantastiskt. Frukosten är oftast utomhus. Ja. Aj.